allihopa och välkommen till en ny video. Nu ska jag testa den här. Men... den här. Ja. What the Fanta. Mm. Sponsra mig. Va? Sponsra mig. Men vad är det som är speciellt med den då? Man ska gissa vad det är för smak. Mm. Alltså deras nya smak. Jag tror förra året var vattenmelon kanske. Finns det ens? Nej, det finns inte. Den är lila. Jo. Nej, det var inte äckligt. Look at that. Jag menar inte Fanta. Inte gott. Jag tror redan med doften att det är typ pensionfrukt eller tuttifrutti. Fast eftersom att det färger kanske typ blåbär. Nej, vänta, den luktar exakt. Ja, det är inte god. Jo, men... smaka. Den smakar som något jag nyss har druckit. Ja! Det är smultron och blåbär. Jo, vill du smaka? Visst är det smultron och blåbär? Blåbär är det ju vanilj kanske. Du sa att du har läst det, som sagt. Nej, jag har inte läst det. Du sa ju det. Men jag tror typ smultron, för den smakar som loka. Vad sa du? Bastard. Jag blev påkommen. Jag har aldrig läst det. Jag vill... Vad tycker du då? Det var ganska gott. Tycker du inte blåbär och vanilj? Det är blåbär och vanilj. Jag kanske läste 100 olika vad de gissade på. Hörrni, Fantas nya smak. Blåbär och vanilj, eller smultron och blåbär. Mm. Vanilj tycker jag. Parfym var den som gissade på. Det är inte så bra. Kan det vara några rabarber? Rabarber vanilj kanske. Och svarta vinbär. Nej, inte svarta vinbär. Nu ska jag ta en. Men det kan ju vara liksom såhär smak. Ja, jag vet. Men det är ju någonting som man känner igen. Det är som vinprovning. Nej, sluta. Blåbär och vanilj. Fast det kan vara smultron och vanilj. Fast den är ju lila. Mm. Titta. Den där. Mm. Ja, sista. Det är blåbär och vanilj. Det var inte bra i år.